på mina ögonspacklade skrev. Ja, okej. Okej. Jag måste bara påpeka en grej. Kolla, det är ögat. Nej, det är ögat. Det är jättemycket. Jag får se mycket i den. Okej, vi sitter här. Jo, för man hör inte annars så det. Nej. Jo. Vad gör vi just nu? Vi sitter vid datorn. Du sitter vid datorn, jag sitter vid min dator och hon sitter vid sin dator och det blir massa med uppdatering denna kväll. Nice. Ja, och sen så tar jag lite bilder som är bilder. Musik, trevligt. Ja, det är inte så mycket att prata om, men vi hörs senare.